Og mig ute på krogen och känner, den här kvällen den går inte som jag hade tänkt den. Då går ni in på toaletten och hittar en liten vrå där ni kan stå själva och börja med den här affirmationen. Vad är det med dig ikväll? Du måste upp med din humör. Du har den här rörelsen. Du är det som är kung. Och du har det här utseendet. Du är skitsnygg. Du kommer få vilken jävla tjej som helst. Du bara väljer och blackar. Du har det, eller hur? Du kan det här dansa. Du kan allt. Du kan allt. Det är du som är kungen. Du kommer gå sen. Det är du som är kungen.